Välkommen Åsa. Du suktade efter en sån här nätbok sist. Vad tyckte du om den där? Jag tycker den var jättefin, men sen bling bling inte riktigt. Nej, det ska dessutom vara nitar i höst och inte kristaller. Frågan är ju, kan du hitta kristallen? Ja, det var ju det som var svårt, men ändå vill de ha 6000 för det. Nu ska vi prata om hur det är att vara chef, och det är med anledning av en undersökning ni har gjort på Unionen. Så hur har Sveriges chefer det? De har det ganska bra. I alla fall så är över 80% mycket nöjda. Men samtidigt så ser man att de har problem med att de har svårt att, ganska ofta skippar de sin lunch. De tar med sig jobbet hem, de jobbar över i stor utsträckning. Och det är väl inte så bra. Nej. Varför gör ni för det första den här undersökningen? Då ska inte ni vara på de anställda sidan. Alltså det är ju två anledningar. Dels så har vi ju chefer som medlemmar, men å andra sidan så har vi ju många medlemmar som har chefer, och det är ju i vårt intresse att de cheferna de är bra. Ja, de flesta. Och då vill vi att det ska vara bra chefer, för om man ingen bra chef, då får man inget bra arbetsliv, så det är jätteviktigt. Mm. Det här med arbetstiderna då, som du pratar om, man är nöjd men man jobbar över väldigt mycket. Inte det en paradox? Jo, det är det. Men sen handlar det, tror jag, om förväntningar. Man har sett tidigare chefer som jobbat över. Man uppfattar det som att det förväntas att jobba över. Då gör man det. Och är nöjd, för att det är ju precis det man förväntade. Men tror jag, har man ett val mellan att vara chef och slippa jobba över och vara chef och jobba över, så skulle man nog välja att slippa. Mm. Eller vad säger du? Vi har ju en levande chef här. Ska jobba över kanske? Jobbar du över så mycket? Det är en sån här fråga. Bra chef jobbar inte över för att föregå dem med gott exempel. Inte så de anställda ser det i alla fall. Nej, men precis. Okay. Det var ju lite olika problem som manliga och kvinnliga chefer tog upp. Vad var de främsta skillnaderna? Alltså man ser väl att kvinnor har lite större problem med stress och sådana frågor, hot och också trakasserier. De män är tillfrågade, de är lite sämre på att fråga om råd om de har ett problem de inte klarar av. Eller också att jobba över eller ta med jobbet hem är mer vanligt hos män. Vi ser på den här skylten som ligger ute att kvinnorna i väldigt stor utsträckning kommenterar att de är uttröttade, känner sig otillräckliga, att de mobbas och trakasseras i högre grad än männen. Vad är det här? Ja, där kan man väl se att skillnaden mellan män och kvinnor är väl inte så jättestora. Och man kan väl se att grunden är att det finns en obalans mellan kraven på en chef och möjligheterna till kontroll och styra sitt arbetsliv. Men man kan väl också se att det är fortfarande vanligare med att chefen är en man än en kvinna. Och man kan väl utgå ifrån att det är liksom manliga strukturer som styr arbetslivet. Och därför kan väl siffrorna se lite sämre ut för kvinnorna. Mm. Det är ju väldigt vanligt, kan jag tycka, med trakasserier. Alltså 19% av kvinnorna, det tycker jag många säger, att de blir trakasserade. Ja. Vad är det för typ av trakasserier? Ja, det är inte sexuella trakasserier som man lätt kan tro, utan det är trakasserier på grund av kön. Typ, kan verkligen en liten söt flicka som du klara det här svåra jobbet? Eller lilla stumpan, eller kommentarer om utseende som en manlig kollega kanske aldrig får. Det är den typen av trakasserier vi pratar om. Ja. Och vad tror du att det här beror på? Ja, jag tror väl att det beror på att det är fortfarande vanligare att det är män som är chefer än kvinnor. Men sen ser vi också att det är svårare för kvinnor att leda män än kvinnor att leda kvinnor. Även om vi ser att trakasserierna kommer både från män och kvinnor. Det är inte så att det är männen som trakasserar, utan det är ganska spritt att det är både män och kvinnor som gör det. Blir du trakasserad på jobbet, Jonas? Kristoffer trakasserar sin kvinnliga programledare. Jag tycker snarare det låter som att man vare sig vill vara man, kvinna eller chef eller arbetare om man utgår från siffrorna. Och det är väl det man kan säga att den här undersökningen konstaterar, att det är inte så himla lätt. Kraven är inte anpassade till verkligheten. Man krävs att man ska jobba på ett sätt som inte riktigt är bra. Mm. Så att det... Men vi har ju också hört i undersökningar och framtidsstudier att unga människor idag inte vill bli chefer. Alltså, hur påverkar det här att den här bilden målas upp också? Jag tror att det är bra, för då får vi en diskussion kring det, och det måste vi ha. För att nu för tiden så vill folk både kunna jobba och ha en karriär, men även ha ett rikt privatliv och ta hand om sina barn och vara pappaledig och mammaledig. Och ibland kan man väl uppfatta att synen på chef är kvar på som det var på 50-talet. Behöver vi prata mer om det här? Ja, definitivt. Ja. Vi ska ha bra chefer, för då får vi bra medarbetare och vi får glada medlemmar. Härligt. Tack så jättemycket, Åsa. Nu ska vi släppa in våra tittare, för det är dags för tittarfrågan. Och den här veckan så kommer den från Maria, 39 år, i Bollnäs. Och hon har skrivit så här: jag läste precis att det kommer ett nytt Windows när som helst. Ska man verkligen köpa en dator nu, eller ska jag vänta på det släppet?
enkelt tips är ju det hjälper nästan aldrig att vänta. Men när släpps Windows att nu? Alltså igår kom ju den första egentligen testversionen, så innan det blir en skarp version som kommer ut i butiker och sånt så skriver vi nog 2010 kanske, så att oj, så hon kanske ska köpa dator nu. Hon kanske inte ska vänta på och på sen den, hänger men... väl inte det så mycket på just vilket operativsystem det är heller, utan generellt sett så är det ju så att behöver man en ny grej så måste man ju köpa det. Man kan ju inte sitta och vänta på priser och grejer hur länge som helst. Men var det något annat då? Jag vet ju att man försöker anpassa sig till de här nya datorerna också. Ja, på den här datorn kör ju Windows XP då, som egentligen är den förrförra Windows-versionen. Som är 7 år gammalt i det här laget, va? Något sånt där. Ja, kanske. Ja, men den nya Windows 7 är i alla fall lite mer skalbart ska det vara, så ska kunna anpassa sig till de här mindre, lite strömsnålar och lite... snåla tilltagna maskiner helt enkelt. Och det är också en grej som visar hur populära de här har blivit. Att nu ser man att ja, men vi måste anpassa oss även neråt på skalan. Liksom. Men tipset till Maria ändå att hon kan gå och köpa sin dator nu? Ja, jag tror ja, det tror hon. Hon behöver nog en ny igen när Windows kommer. Okej. Då säger vi så tack så jättemycket till Jonas, Kristoffer och Åsa.